bara. Och då är det en riktig smäll Nabil Bahoui bjuder på. Från 30 meter drar han till och får en riktig drömträff. Och Alm och AIK ledningen är givetvis väldigt nöjda. Kramer kan bara skaka på huvudet. Det där är inte mycket att göra åt. Det är ett fantastiskt fint mål ifrån Nabil Bahoui som då noteras för sitt sjätte mål den här säsongen. Ta inte emot den utan bara följer med bollen och så drar han till. Och som sagt, Kalmar målvakten helt chanslös. 1-0 AIK efter 24. Som lyfter in den, bollen hamnar till slut hos Ibrahim Moro som drar till. Och då håller Alexander Milosevic framme och gör 2-0 för AIK efter 51 minuter spel. Det var hans andra mål den här säsongen. Ett fint avslut ifrån mittbacken. Och vi ser här att det inte är offside på Milosevic. Och Kramer, Kalmar målvakten, helt chanslös. Och 2-0-ledning då för AIK definitivt den här matchen. Ibrahim Moro får en mycket fin träff och sätter sitt första mål för säsongen, framspelad av Enoch Goitom. 3-0 till AIK. Målskytten i den 98:e minuten, Ibrahim Moro. Och AIK tar tre tunga poäng i det här toppmötet, passerar Kalmar FF och har nu 28 poäng upp på en andra plats. Alltså Kalmar FF, de åker ner till en tredje plats. Ring lyckades med precis den här finten nyss, lyckas väl till hälften igen. Bollen kvar i spel när Ring får den här för 1-0 AIK. John Guidetti har gjort sitt första allsvenska mål i AIK-tröjan. Position tillsammans med Antonsson när Värnamo anfaller då, samtidigt som Selkovic. Och här bjuder Robin Tihi på 2-2 målet. Här bjuder Robin Tihi på 2-2. Tihi, Guidetti där fångar upp bollen och det är 3-2 till AIK när Nicolas Stefanelli får upp ett mål. Det kommer att avgöras. Här då, första målet. Lite tursamt kan man tycka. Ivo Vasquez tappar in den där skottet från Kennedy Igbo Ananike som kör sina volter när han har gjort mål. Uppe i 12 nu i allsvenskan, börjar närma sig Tobias Hysén i toppen. Någon målet. Backman till Igbo Ananike som hittar Celso Borges som retfullt enkelt kan sätta 2-0-målet. 36 minuter då spelat av den första halvleken. Ett snyggt anfall. Igbo Ananike till Borges. Och 3-0-målet ska komma här. Det är Motumba och en härlig nick. Kennedy Igbo Ananike. Och så har vi baklängesvolterna igen. Och 13 mål nu i skytteligan. Bara ett efter Tobias Hysén. Vi har Kalili också där, helsingborgaren, på 13 mål. 3-0 i halvtid för AIK. Och den nya domaren blåser straff för AIK. Celso Borges, hur säkert som helst i 52 minuten. 4-0. Borges har gjort 8 mål i årets allsvenska. Vasquez kastar sig åt fel håll. Sig tillbaka, spelade på säkerhet och BP kunde fram till den 90:e minuten klara sig från ytterligare mål. Men då var det färdigt igen. Martin Motumba får göra sitt tredje för säsongen. Får till en härlig båge på den där. 6 stycken mål att jobba på från matchen mot Brommapojkarna. Kolla in den här slalompromenaden från Robin Quaison. Passningen från Motumba och Quaison kan spika slutsiffrorna. 6-0 till AIK. Straffen mot Joshua Wicks.
mål. Klockrent, distinkt, 1-0 AIK. Som trots den uppvaktningen lyckas hitta fram den här ballen. Också smäller 2-0 och då har Stefan Eller gjort mål i AIK-tröjan. 2-0 AIK, Norling jublar. Spetsiga forwards i samarbeten. Den där passningen av Stefanelli till Obasi. Och det är 3-0 AIK. Jösses, vilken utdelning för Norling och AIK. 3-0. Tre mäktiga noll. Samme tre AIK-are räddar. Obasi är inte över än. Och där är det självmål väl. Eller är det Goitom som gör målet med bröstet? Bröstar han in bollen till 4-0. AIK defilerar. Joshua Wicks undrar... Rybart. Här kommer inlägget. Nära mål. Och det är mål. 1-0. Och det är Andreas Alm som är där igen och petar in bollen. Han gör mål stup i ett numera. 1-0 till AIK. Jag tror Andreas klackar in den med en ytter eller min yttersida. Eller... Det är AIK, spelat AIK sedan barnspel. Oj, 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 oj! Ja, det där måste ju vara årets mål. Det kommer från ingenstans. Det är Rubart som slår en bicikletas. Rakt upp i nättaket. Inlägg av Andreas Andersson. Och vi satt och pratade om annat, så vi tänkte, här kan väl inte hända någonting. Helt otroligt, vilket mål! Saki totalt fri, tillsammans med Andreas Andersson, han lirar. Och Andreas sätter upp bollen i nättaket. Det är 3-1 till AIK. Ja, som sagt, Hammarby chansade och det gick inte hem. Ja, men samtidigt så tycker jag ändå inte de chansar, för de bara de sätter upp det på, sätter upp tre man längst fram. Men det blir inget mer tryck av det, utan de tror att det ska ordna sig av sig själva på något sätt. Det känns inte som de har krafterna. Så fyller Tylander på i mitten. Får han bollen också? Nej. Isisaki går runt och spelar in och gör det bra. Det är 4-2. Andreas Andersson gör mål igen. Härligt förarbete av Stefan Isisaki. Ja, det var strålande. Och nu är det avgjort. Ja. 4-2 till AIK. Andreas Andersson, tvåmålsskytt. Och därmed är han uppe i 8 mål. Såna här och har trivs väldigt bra som det, men får inte glömma bort. Han går själv här. Och gör 5-2. Det är Charbel Toma. Mycket elegant och det var ganska smart gjort av Långås att bara stanna upp. Han var ju offside-läge. Ja, precis. Men han visade att jag deltar inte i spelet. Och linjeman vinkar med Leif Sundell, tar beslutet och låter spelet fortsätta.